Hej och välkomna till Let's Build avsnitt 3. Idag så ska vi bygga på ett litet annat projekt som ni får reda på lite senare i videon. Så vi kör igång. Så sen ni var med senast så ser ni att det har inte hänt så mycket. Fast vi har byggt på ett hus som vi byggde off cam för vi kunde inte spela in det vid det tillfället. Och sen så har vi den här blomstersaken. Så har vi framför vi. Och när vi byggde det så tänkte vi att vi hade en dal här och vi hade väldigt gärna vilja bygga en skog. Alltså ett forest här. Så då tänkte vi att den här platsen bakom det här berget ska vi bygga en skog på med höga träd och sånt. Så jag börjar med att ta ut allting. Eller använda World Edit så att allting blir platt. Så att vi har en bra yta att bygga på. Och så börjar jag med det här cinnaberget. Jag använder det tool i World Edit för att kunna sätta ut de här bollarna. Och sedan så använder jag brush toolet. Eller vet du det, brush smooth toolet. För att smootha ut allting. Så att det ser mer naturligt ut. Nu börjar jag med de här. Börjar mer åt sidorna. Så jag använder samma tool. Och bygger upp det. Nu börjar jag att smootha ut allting. Och chunken längst bort i hörnet har inte laddat upp. Men det är mark där borta. Det är bara det att chunket inte har laddat upp. Där ändrar pajmalen så att det blir gräs över hela alltet. Och Elliot skriver YOLO på marken. Jag håller på att fixa skogen där borta för den blir konstig när man smoothar till det. Och nu så kommer pajmalen och sätter ut en grusväg som går hela vägen bort. Ni ser inte att allting är där. Och jag börjar bygga ut med ett tillberg här. Det finns där borta men chanken laddar inte så fort. Där laddar den lite mittare fram. Men ja. Och nu så heter det. Börjar pajmanen sätta ut träd. Plus att jag tar bort all skog där borta. För att jag vet inte varför men ändå. Nu börjar vi med att sätta ut träd. Vi tog de stora träden. För att vi ville ha. Vi ville att det skulle se. Träden skulle vara höga. Så när man gick där inne så var det rätt så mörkt. Och så här mystiskt. Så att det blev lite. Så här läskigt typ. Vi satte träden så tätt för att. Det skulle bli.
Så att det skulle se mer mystiskt och mörkare ut. Medan jag fortsatte sätta ut träd så byggde Helmer den här lilla sjön här. Han sätter ut sand runt allting. Och den lilla sjön blev rätt så bra faktiskt, tycker jag nog. Han sätter ut lite växtlighet överallt. Så det blev rätt så bra. Nu fortsätter jag sätta ut träd. Över den ytan som är kvar. Och Pajmanen börjar bygga en flod som sträcker sig till den lilla saken. Så ni ser den flyga fram här. Han krockar in i berget men skiter i det och fortsätter med den. Och så bygger han ett litet vattenfall som kommer ut där. Så nu ser ni hur det ser ut i den. Våran mystiska skog. Mörka. Fina skog. Medan vi åker över den här. Så ser ni att det är som en bergssak här. Så där hade vi tänkt att bygga ett jättestort majestätiskt trä som går högt upp och ser awesome ut. Så vi börjar sätta ut grunden på det. Och det här trädet tog väldigt lång tid när vi började bygga det. Vi tänkte, eller inte när vi började, men senare så tänkte vi inte på hur mycket tid eller hur lång tid det skulle ta att göra det. Så nu börjar jag bygga ut grenar. Börjar sätta ut löv över allt. För det är så, vi kan inte sätta ut med the world edit, för då försvinner löven, så vi sätter ut dem för hand. Så det var det som tog en väldigt lång tid, känner vi. Så här har vi byggt upp lite mer av det. Jag hoppar fram lite där för det blir väldigt tråkigt att kolla på när vi bygger på det. Så det enda vi gjorde var nästan att vi bara byggde som ett skal runt, för vi inuti så vi orkade inte fylla igen med det. Eller med löv inuti, så vi tänkte att vi bara bygger som ett skal. Och fixa lite. Emellan de här sakerna så blir det som bitar, så vi tar, det blev som olika bitar man gjorde, så att det blev, så det blir snyggt. Så man försökte göra det så att det såg hyfsat bra ut. Och det såg när jag spolade fram förut. Fyller igen här. Och Elot kastar en Night Vision Potion på mig. Så det är därför de här bubblorna är i vägen.
Jag bygger ut mig lite mera på där så att det ser lite mer naturligt ut. Och nu börjar vi med den här sista biten. Fast sen kommer vi på, vi måste ju bygga under. Så det blev väldigt, vi fick lite panik. För det tog väldigt lång tid att göra den övre biten. Och då behövde vi göra en undre bit också. Så det tog rätt så lång tid att bygga det trädet. Längre tid än vad vi trodde. Där hoppar vi fram lite när vi har gjort lite mer på det. Och vi fyller igen det sista. Nu är vi runt här på den andra sidan. Bygger först under grenarna och fyller sedan utåt. Det här träd, eller när man bygger de här löven, det tar ju längre tid än vad man tror, för det blir det bara. Här ser vi trädet, en överblick hur det ser ut, dess magnifika krona och allt. Men det här har varit gussekaka. Gilla och prenumerera gärna. Och glöm inte att kolla på nästa avsnitt. Så ses vi. Tack för mig.